tror att man kan säga att, att det var liksom, det var lite början på någon ny, ett nytt kapitel, och samtidigt var det jävligt mycket en avslutning kanske på många låtar som jag har spelat ganska länge nu. Någonstans var det väl liksom sista gången på länge som vi körde ganska många av de där. Någon som sa det svart, en liten bit rött kvar. Det var någon som...